Ingvar Oldsberg fick sparken från bingolotto efter anklagelser om allvarliga arbetsmiljöproblem. Flera tidigare medarbetare har anklagat honom anonymt för att ha uppträtt otrevligt och kränkande. Men från produktionsbolagets håll har man inte specificerat vad det handlar om. och Så här sa Oldsberg själv efter beskedet. Nej, jag vet inte. Jag vet inte vad det kan vara. Jag har inte fått reda på det. Inte från produktionsbolaget, som heter Warner, eller från TV4. Men nu ger Ingvar Olsberg fler detaljer om vad som ligger bakom beslutet och säger att han anklagas för att vara auktoritär och för att ha ställt för höga krav på sina kollegor. Han har tidigare sagt att man som programledare måste styra och diktera vilket han fick kritik för av pensionerade programledaren från SVT, Peter Harrison. Men Olsberg säger nu till Expressen att han inte ångrar någonting utan menar att det är nödvändigt att ställa krav på de man jobbar med.